Lärlingsutbildning finns inom programmen bygg, el, fordon och industri. Halva utbildningstiden, 1250 timmar, är företagsförlagd och en handledare på företaget är förutom mentor elevens stöd. Lärlingarna har egna bärbara datorer och gör en del av skolarbetet med hjälp av lärplattformen Fronter. Elever som kommit in på ett nationellt program med lärlingsplatser kan ansöka om att få bli lärling. Om du är praktisk, studiemotiverad och van att ta ansvar för dina studier är kanske lärlingsutbildning någonting för dig. Välkommen till Sveriges bästa skola. Här utbildas vi för framtiden.